persika, iste. Den här lär passa riktigt bra nu när det är så varmt och hög luftfuktighet. Den är stor. Skål! Lite blaskig, inte jättesöt, men det är så iste ska vara, tycker jag. Smakar persika helt klart. Lägger sig fint runt smaklökarna och tunga. Inga kolsyror såklart. Den här kommer bara slinka. Slinka? Det här vädret. Tummen upp för den här. Jag glömde säga det också att den kostar 4,5 kronor. Så det är ju helt klart värde för pengarna här. Jag är inne på Walmart nu. Jävlar vad stort det är här. Sjukt. Nu ska ni få se på Pro Tip USA Edition. Keso. Öppnar man den så här. Slickar man den också. Så har man säkert fått keso i skägget. Sen tar man och blandar keson med sån här yellow. Den här gången kör vi choklad. Så får vi chokladsmak på keson. Det blir nästan som glass, vet du. Jag tror inte ens jänkarna har koll på det här själva ens. Gör man så, öppnar man den så här. Jävla oljud är från en buss här i bakgrunden. Jag hoppas att jag hörs ändå och att ni står ut med det här klippet. Kör man ner chokladen så här bara. Sen tar man en sked. Så ser det ut. Med keson smakar choklad sen. Jävla gett. Jag hade behövt lite vatten också, men jag är inte hemma just nu så... Det får bli som det blir. Förresten, jag sitter här utanför Walmart. Sjukt stor butik. Det är riktigt roligt att gå i de här amerikanska livsmedelsbutikerna. För de har så mycket konstiga grejer, va? Och så mycket gött. Så. Så där ser det ut nu. Wow! Chokladkeso! Alltså det här, det är nästan patent på det här. My name is David and I just met David from Sweden. And I'm David from New Orleans, Kenner, Louisiana. And we're having a good friendly conversation and we just happen to have the same name. And I've met a friend from Sweden. So to all the people in Sweden, hello from New Orleans. And hopefully one day I'll get to visit Sweden. I hope to do so very soon. You should do it now because the Swedish currency is really weak and your dollar is strong. Well, we're not going to say who's to blame for that. We'll just leave that out of yeah, the conversation. Exactly. But we can just imagine why that's the case. But now it's the time to go to Sweden, actually, for you. Okay. I visited Europe around the Mediterranean, Italy, France,
Oh, nice. Did you like it? Spain. Oh, yeah. Beautiful country. The northern Mediterranean, all up in that country. And there was another country that I visited. I think it was Croatia. Yeah, Croatia. Visited Croatia. Very, very clean. Yeah. Clean country. And beautiful, right? Beautiful, beautiful, yeah. Extremely beautiful. That's what I like about, well, it depends where you go all over the world. You're going to have some areas that are not as pretty or clean as other areas. New Orleans is somewhat, in some areas, it's not that clean. Yeah. As you can see, people throw a lot of trash around. But there are some areas you'll go in and it's relatively clean. How clean is the river? The river, it's not too polluted because it's a fast flowing river. Yeah, okay. And most of, now for its chemicals, it's probably a different story because you have chemical plants up the river that's flowing downstream and we're downstream from most of the chemical plants. So you're gonna have some pollution, but they try to keep it under control for the most part. Yeah. But they're not able to completely control it. And then you've got, you're dealing with humans. They find the cheapest way to get rid of excess waste without paying to do it. Was this area underwater when Katrina? This area was devastated. Oh. Right where we're sitting right now, there was hardly anyone in New Orleans. Oh. This whole area. This area is a little higher than when you get down around the lower Ninth Ward. This area is a little bit higher, but New Orleans basically sits in a bowl. Oh yeah. So the area, it was completely devastated. But even though this area didn't have a lot of water because it's close to the river and it's higher, it still was devastated from the wind. So most people evacuated. Yeah. Yeah. That's crazy. Yeah, we don't have hurricanes in Sweden, so that's a good thing. I don't know what it is, you know. I'm quite scared of being here actually, because your hurricane season has started now. It started June the 1st, but we had a little scare. Alberto. Right before June the 1st. Yeah. A couple of days before. I experienced Alberto in Miami. I went to Miami before, and it rained so much. Yeah. We didn't get the storm, we only got the rain. Right. So one day it rained 9 centimeters. Right. One day. That's like 1/4 of the yearly rain in Sweden. Right. So it was a rainmaker more than a wind event. Yeah. Yeah, but the season just started. So now we have to go, I think, almost up until middle November. Oh. And they're talking about perhaps 4 or 5 major storms that we'll probably experience this year. Hopefully none, but that's what we're expecting, or they're expecting, really. And you live here with that threat every year. Yes. That's, oh my God, that's crazy. But when you, all over the world, there are threats of different kinds. You might have true. Earthquakes, volcanoes, like in what's happening in the Hawaiians islands. And there are all kind of different threats. So you leave one thing and you just go into something else. Yeah. Yeah. So. But I've got to roll. Yes, yeah. It was nice to meet you, all right, David. Good to meet you as well. David? David. Okay, so a conversation between two Davids. Exactly. All right, David and David. All right. Take care, man. Yeah, maybe I'll see this on YouTube. Yeah, one day. Maybe you do. Yeah. I'll look for it. Yeah. Stay one more night. Don't you know that my love is true? Let's make things right. I understand what you're going through. Stay one more night. And I know that it's not too late. Let's make things right. You just have to believe in faith. Välkomna till New Orleans-vloggen.
Jag ska kommentera ett ryggpass som jag precis har kört på gymmet bakom mig här. Det gick ingen vidare. Sannolikt för att jag knappt har sovit något natten till idag. Mitt flyg från Orlando gick klockan 6 i morse. Jag tror jag fick en halvtimme sömn totalt. Men vad ska man göra? Jag tycker det är kul att träna ändå. Men egentligen borde jag kanske kört en vilodag. Jag började med en föraktiveringsövning. Latsdrag körde jag. 3 set gånger 15. Väldigt lätt. Inte uttruttande. Tanken är att jag ska känna kontakt i de musklerna jag ska köra på under passet, det vill säga ryggen. Sedan gick jag över till kabelrodd där jag körde tungt och strikt. 3 set, full stretch. Jag stretchade ut ordentligt, som ni ser. Sen körde jag strikta chins, 3 repetitioner per set. Så det var inte många repetitioner som jag gjorde där. Väldigt god kontakt att köra strikta chins faktiskt. Sen avslutade jag med pullovers, tror jag det heter. Där körde jag hög reps och time under tension. Så hela tiden försökte jag hålla kontakt med ryggmusklerna där. Och det var allt. Egentligen skulle jag nog kört någon övning till. Men jag kände inte att... Det gick ingen vidare, kände jag, så att det fick räcka så helt enkelt. Nu ska jag leta upp något att käka. Förresten, det första jag gör när jag kommer till ett nytt ställe så här är att scouta ett gym och en matbutik. Så här har jag gymmet och 300 meter bort har jag Walmart. Så jag ska gå dit nu och så köpa lite. Sorry för att jag tjatar, men prenumererar du inte redan? Smek till prenumerationsknappen. Det uppskattas. Då var det dags att äta nattmacka. Jag ska äta en sån här sub. Och på den så kör vi lite någon sås jag hittade där. Och även lite krydda. Sen ska jag äta en sån här keso 700 gram. Sen kör vi lite jordgubbar också. 1,5 kilo och sen 1,5 kilo morötter och sen blir det också glass efteråt. Och här har vi glarren. Double fudge brownie. Och hur mycket är det? 1,4 liter. Gött. Aptitretande. Aj, aj, aj. Det här får runda av dag 1 i New Orleans. Och jag ska försöka komma i säng lite tidigare. Klockan är nu 11. Förhoppningsvis ska jag komma i säng innan 3 i alla fall. Så det är vad jag ska käka. Tack för att du har tittat. Tjurru!